jag tänker liksom för en arbetsgivare från nytt. Ja, ja. Och då är jag plugga juridik. Är du en idiot? Ja, du är en idiot. Så att jag filmar lite för dig. Du, jag frågade era kollegor innan och sa, vill ni inte ha ansikten med? Ja. Och då sa de ja. Och ja, det är precis det jag gör. Ja, ja. Men jag vill inte filma kanske. Inte den heller? Nej, kanske. Men jag filmar åt dig. Så att du har någonting att se framför dig. Jag vill kolla helt enkelt. Jag skäms inte över mitt ansikte. Ja, det är precis. Jag har inte någon med en kollega till dig. Han ville inte ens att jag filmade official, så han var jätterädd. Jaha. Svenska flaggan, den är speciellt hemlig. Den får inte filmas. Ja, den finns alltså inte kvar om du fortsätter så. Ja. Hej. Bra. Han måste ju få göra det. Ja. Det är rädda att ansiktet kommer med på film. Jag såg ju förra filmen från början på december. Och då var det också så att vara. Tack. Hej. Stor tjej. Ja, nu har jag tänkt här. Ja. Jag hoppar det.